och de blev väldigt kraftfulla i samhället. På vissa delar var ju suffragetterna till och med militanta, där de krävde rösträtt med liksom vapen i hand. Eller i alla fall de försvarade sig med vapen. Och det var de tvungna att göra, och det finns filmer och böcker som skildrar det här. För att de blev väldigt hårt åsatta också. De sattes i fängelse, de torterades. Det var inte alls självklart att kvinnor skulle få rösträtt. Eller liksom rätten att få delta på arbetsmarknaden som läkare eller lärare. Det var en viktig faktor. Suffragett. Om vi går tillbaka till diagrammet så ser vi att det hände egentligen inte jättemycket på några årtionden. Men sen efter andra världskriget så ökar det. Och vid ett tillfälle här så ökar det ganska kraftigt. Som ni ser. Det blir plötsligt väldigt många fler kvinnor i riksdagen. Och vad händer här? 70-talet. Barnomsorg. Pågår efter 68-revolutionen också. Ja, visst. 68-rörelsen. Alltså, vi pratar igen om en jämlikhetsrörelse. Det är inte en stark debatt i samhället som för fram jämlikhetsfrågor. Och vad får det för konsekvenser? Jo, bland annat barnomsorg som en del av en större välfärdspolitik. Där man också inrättar en jämställdhetslagstiftning som ett av världens första länder. Föräldraförsäkring. Man gör om kvinnors obetalda arbete i hemmet till betalt arbete framförallt i den kommunala sektorn. I barnomsorg, vård av äldre och så vidare. Och en faktor som var väldigt tydligt. I den rörelsen var ju också den andra vågens feminism, som var en del av den stora jämlikhetsrörelsen med väldigt mycket socialistiska eller vänsterideologier till grunden. Man förde fram det här med det ekonomiska, det klassförtrycket som en viktig förklaring till kvinnors situation. Man pratade om patriarkatet och det patriarkala samhället och att alla kvinnor delar ett systerskap, alla kvinnor delar ett gemensamt intresse gentemot männen. Och den framförallt att göra sig oberoende av männens. Man börjar även diskutera könsroller och normer och hur man liksom föreställer sig att kvinnor är utifrån förtryckande ideologi. Om vi går tillbaka här igen. Så går det efter 70-talet upp ganska kraftigt om man jämför med den tiden, så hände det väldigt mycket. Fram tills ungefär valet 91 och det för första gången egentligen går ner. Och vad händer i valet 91? De borgerliga vinner. Och vad var det som liksom var säreget valet 91? Ny demokrati. Precis. Och Ny demokrati hade väldigt få kvinnor bland sina mandat. Och när de sen åkte ur så ser ni att det ökar in. Men också alltså början av 90-talet är ju en tid som inte direkt präglas av en stor jämlikhetsrörelse utan tvärtom. Nedskärningar i offentlig sektor, ekonomiska kriser, stora människor är arbetslösa och det är liksom andra ideologier som dominerar i samhället. Effektivitet, nyliberalismen kan man säga, som inte direkt är en jämlikhetsideologi utan mer en produktivitetsideologi istället, effektivitet på marknad och företag, som är ganska förhärskande under 90-talet. Men sen när Ny demokrati åker ur riksdagen så går andelen kvinnor i riksdagen stadigt upp och hamnar på 47% 2006. Och för att var lite mer tydlig i hur det ser ut inom partierna. För det är intressant att fråga sig. I riksdagen är det hyfsat jämställt. Alltså 47% 2006 kan man säga jämställt. Men om man tittar hur det ser ut i fördelningen bland partierna så ser vi att det finns en kraftig skillnad mellan partierna. I
den bemärkelsen att det är Vänsterpartiet, Miljöpartiet, Socialdemokraterna här 2006, Folkpartiet som har jämställda eller till och med överrepresentation av kvinnor bland sina politiker. Medan högerpartierna domineras ganska kraftfullt av män. Och det kan man fråga sig, vad beror det på? Hur kommer det sig att det ser så olika ut inom partierna? Ja, det jag bara tänker på, är det antal kvinnor och män som har räknat sig med tiden? Det är riksdagen 2006, det är procent. Procent antal personer. Procent antal personer. För närvaro kan ju se annorlunda ut. Om antalet kvinnor är så många. Och är där på deltid. Nej. Vad ska riksdagen på heltid då? Riksdagen är heltid. Ja, det är. Alla lägger lika mycket tid mellan rör. Ja, ja. Riksdagspolitiker är... Du följer en kommunlogik där. Men det funkar inte riktigt i riksdagen. Alla lägger lika mycket tid. De lägger väldigt mycket bra tid. Eller de har bra betalt. Alltså. Har du statistik på tid i talarstolen? Det har Kungälvsposten roat sig med här för vårt fullmäktige. Och det är också spännande ur ett riksdagsperspektiv. Den typen av forskning finns där man sen också går vidare. Hur fördelas arbetet i riksdagen? Och vad finns det någon rollfördelning mellan män och kvinnor i riksdagen? Men min fråga var, varför ser det olika ut inom partierna? Vad är det just fördelningen av posterna mellan män och kvinnor? Jag pratar om frågan. Frågan i sig? Varför vad skiljer Vänsterpartiet från Kristdemokraterna? Ja, det är det som är märkligt. Att man prioriterar jämställdhetsarbete. Att man prioriterar jämställdhetsarbete. På något sätt prioriterar man. Ja. Frågan är om det är fler kvinnor som är vänsteråsikter engagerar sig politiskt eller om man liksom håller kvinnorna bakåt i högerpartierna. Alltså. Det är en väldigt bra fråga. Är det så att det är ett högre tryck i Vänsterpartiet med kvinnor som vill fram jämfört med Kristdemokraterna? Så kan det vara. Men det tror jag inte att det är. Utan det handlar om hur partierna förhåller sig till jämställdhetsfrågan. Här är liksom ett ganska ytligt sätt, alltså hur vi fördelar våra poster. Men det får ju ganska stora konsekvenser när man tittar på statistiken. Och det är faktiskt så att Vänsterpartiet... redan på 70-talet inrättade allmänna mål om jämställdhet tillsammans med Moderaterna, Centerpartiet och Socialdemokraterna. Men idag så tillämpar Vänsterpartiet tillsammans med Miljöpartiet och Socialdemokraterna kvotering. Alltså man viger platser på listorna till riksdagen åt män och kvinnor på ett sätt som gynnar kvinnor. I Vänsterpartiet tänker man, eftersom de andra partierna inte har så mycket kvinnor så ska vi ha fler kvinnor så att det balanseras i riksdagen. Medan de andra partierna visst har jämställdhetsarbetet på allvar, men man har liksom allmänna mål eller rekommendationer som inte är bindande. Har man kvotering så händer något. För då är det regler om att det ska se ut. Och i praktiken så skulle jag tippa på att Folkpartiet kvoterar, fast man inte rent formellt säger att man. Ja, det är intressant. Vi kan kolla vad som hände valet 2010. Då såg det ut så här. Och vad som bland annat hände med Folkpartiet var att man fick färre kvinnor. Men det är fortfarande så att Kristdemokraterna har ganska dåligt, men Centern har gått av. Som sämre. Och framförallt Sverigedemokraterna som tar sig in i den svenska riksdagen som har väldigt få kvinnor och bidrar till, för andra gången i historien, att andelen kvinnor i riksdagen går ner till 45%. Så jag kommer knyta an till den tanken eftersom det inledande talet handlar om att 2020 kommer vi ha ett jämställt Sverige. Det behöver inte vara så. Saker och ting kan hända som gör att utvecklingen inte går åt det riktning som vi vill eller vi tror. Det är fortfarande så att vänsterpartierna har bättre kvinnorepresentation. Det är ganska intressant att Moderaterna
får betydligt bättre representativitet för kvinnorna. Och det tror jag beror på att man värderar sina listor på ett annat sätt nu när man liksom är ett regeringsbärande parti och vet att nu kommer ögonen vara på oss. Så nu kanske det är dags att vi skärper oss. Och så ser det ut i riksdagen. Och ett annat argument mot att det inte behöver förändra sig i framtiden. För det tror mina studenter också när vi diskuterar jämställdhetsfrågorna på seminarier. Att ja, våra föräldrars generationer var inte riktigt kloka i huvudet. Liksom. Men vi som har växt upp inom det här jämställda, alltså verkligen jämställda Sverige. Vi har ju det här med oss på ett helt annat sätt. Så det, i framtiden kommer det liksom automatiskt att lösa sig. Bara vi får vara vi. Liksom. Då brukar jag visa den här bilden som visar hur det ser ut i de politiska ungdomsförbundens styrelser. Där vi ser exakt samma tendens som vi ser i riksdagen. Att det är vänsterförbunden som har bättre, eller fler kvinnor i sina styrelser än de borgerliga ungdomsförbunden. Det är inte sant. Det behöver inte vara så att den yngre generationen är mer jämställd. Det handlar om någonting annat. Förlåt att jag hoppar så här. Ja, det här, den vill jag visa. Valdeltagandet är ju också ett viktigt forum för politiskt deltagande, va? Valet. Och det har traditionellt varit så att män deltar mer än kvinnor i val. Fast på 70-talet så går kvinnor om och idag så finns det en ganska marginell skillnad. Men det är ändå så att kvinnor röstar mer i val i lite större utsträckning än män. Är det någon som har en teori för det? Är kvinnor mer intresserade av politik? Det är kanske en grupp just de här jämställdhetsdebatten under 2000-talet liksom att de vill engagera sig mer, påverka mer på det sättet. Mm. Kanske. Någon annan teori? Jag tror att det beror på att kvinnor när man får rösta tycker att det här är ett bra tillfälle för mig att göra min röst hörd i större utsträckning jämfört med män. Män tänker en skit i valet, tror jag. För att jag kan ju påverka på andra sätt. Så tror jag det. En liten del av det. Det är fler män som tänker att valet är obetydligt än kvinnor. För att, männen tänker att jag kan påverka mitt liv på andra sätt. Eller jag kan inte påverka alls. Ja, det är många som tycker. Jag har inte sett några siffror på det, men det diskuteras nu att Sverigedemokraterna gjorde så att de här soppliggande männen, eller icke-röstande männen, tog sig till valstugan och röstade på Sverigedemokraterna. Men jag har inte sett några siffror på det, men det har varit uppe i debatten. Nu måste jag hoppa igen, förlåt. Så om vi ser till världen, FN-siffrorna, så delar vi ju den här fina kvinnorepresentationen i riksdagen med många andra europeiska länder och vi tillhör liksom definitivt bäst i klassen gänget kan man säga. Särskilt 2006 när vi hade 47%, då delar vi liksom det här med Rwanda, Costa Rica, Belgien och Island. Inga fler länder hade så mycket kvinnor i riksdagen som Sverige, men är det inte lite överraskande att Rwanda och alla länder har lika mycket kvinnor i riksdagen i sin riksdag som i Sverige. Vad kan det bero på? Arbetet efter folkmordet. Ja, vilket arbete? Det är en